Hej Electrolux, det här är en liten video från Simon om er modell ESP3200. Några problem. Det första som jag upptäckte är att de här fötterna, de är märken i trä. Så jag har en sån här litet fat som jag förvarar den på då. Så här, så att inte man ska få märken. Fine, det går ju att leva med. Det andra jag märkte var att texten här i trycket försvinner väldigt lätt. Bara om man tar på det med en våttrasa och torkar av den så försvinner trycket. Och det är lite tråkigt när de här siffrorna trycket försvinner. Och då har jag bara torkat av den några få gånger så har det börjat lossna. Så att det sitter väldigt löst. Kanske ni känner till. Den tredje saken som är kanske värst är den här kannan som egentligen är ganska snyggt designad. Men helt fel designad. För jag har fått ont nu i fingret. Dels kannan är väldigt kraftig, vilket är bra i glas. Men eftersom den är så tung, så när man bär den här så får man ingen support av innerväggen här. Så att allt tryck hamnar, så där ska jag visa. När man bär den här så får man ingen support av den här innerväggen. Så allt tryck hamnar på pekfingret som pressas neråt. Och det gör att man får ont i fingret och ont i armen när man använder den här regelbundet. Och så när man ska lyfta den här så det blir helt enkelt för stort tryck på fingret. Och det är jättesvårt att sätta in den här kylen eller göra något, ta ur den i kylen. För att öppna med ofta kylskåpet med ena handen och stoppa in den med andra. Eller kanske, ja, måste liksom. Det är jättesvårt. För att kunna lyfta den här så måste man bära med båda händerna här nere. Så, och så två händer för att inte liksom tappa den eller få ont. Alltså, grejen är att det här glaset är väldigt glatt så här. Det finns ingen. Det glider väldigt mycket det här glaset. Så det gör att du måste ta i mycket, mycket mer för att inte hela grejen ska tippa fram så här. Så måste du ta i jättemycket för att rakt dra den uppåt. Så du får helt enkelt ont i armen. Och jag märker att jag vill inte lyfta den här längre för att jag har fått ont i mitt pekfinger för att hålla på att lyfta den här. Så att kannans design, trycket och gummifötterna bör ni verkligen se över så att ni får en genuint perfekt, genialisk produkt. Det är väl det. Någonting som har varit på alla mixrar sedan jag varit liten, det är att det skvätter upp i taket när man mixar. Det vet jag inte om det går att göra någonting åt, men ja, det är ju någonting ni kan forska på så att man slipper få så här mycket skit här uppe när man mixar, för att då skulle man komma på någonting, kanske någon liten kant här uppe eller något som gör, jag tror att det är svårt, men ja, ni kan ju forska på det så att det blir kanske mindre, för annars så hamnar ju ganska mycket mat uppe i locket som man slänger, så det är onödigt. Så att, men schysst att ni gör bra mixare egentligen, men de här sakerna gör att hela upplevelsen förstörs och att man får ont, så att det får ni gärna se över.